Ja, det ska handla om ideologi. Är det ett socialistiskt samhälle som är Vänsterpartiets mål? Ja, det är det ju. En demokratisk socialism är vårt mål. Och om man läser då i ett partiprogram så står det att ni vill avskaffa kapitalismen. Ni skriver också att ni vill upphäva ägandet av produktionsmedlen, såväl det samhälleliga som det privata. Vad betyder det konkret att ägandet ska upphävas? Idag är det ju så att väldigt få människor har väldigt mycket makt i kraft av att de äger fabriker, banker och därmed också bestämmer över produktion och människors arbete och människors liv. Och vi vill ju ha mer av ett gemensamt ägande. Det kan se ut på olika sätt. Det kan vara direkt löntagarägande. Det kan vara att vi använder de pensionspengar som vi faktiskt redan har och använder dem för det gemensammas bästa. Ibland är det ganska enkla saker som att vi tycker att köp och sälj och marknad inte passar i välfärden. När man stärker arbetsrätten, då flyttar man lite den där makten. Men mer av gemensamt ägande säger du. Här står det att ni ska upphäva ägandet. Både såväl det samhälleliga som det privata. Vem ska ta över det där då? Tanken är ju i ett långsiktigt mål att man så att säga äger sin arbetsplats gemensamt. Det är ju en sorts klassisk definition av socialismen. Som är men är det, jag bara tänker, vad ska hända med privata företag som H&M eller Ikea? För mig är det här väldigt praktiskt. Det handlar liksom om vardagen och människors villkor. När vi ser till att det är färre bemanningsanställda, ja, då ökar de arbetandes makt på företagens bekostnad. Men om jag bara får flytta dig tillbaka till de här formuleringarna i partiprogrammet här om att ägandet ska upphävas. Vad skulle det innebära konkret för de här företagen? Ja, det innebär ju att det huvudsakliga ägandet i samhället, framförallt av stora företag och banker, det är det gemensamma ägandet. Så vem ska äga då? Eller hur ska Ikea och Hennes & Mauritz Ja, det kan vara olika former. Det kan vara att de som arbetar där äger. Det finns sådana företag i Sverige idag som ägs av de som arbetar där. Jag skulle gärna ha många fler sådana företag. Det kan vara kooperativt ägande, det kan vara kommunalt, det kan också vara privata företag i olika former. Det kan vara statligt. Jag tror att man måste ha en bra mix. Men det privata skulle ju upphävas. Men privata småföretag, om ni har läst, och ni har ju läst hela programmet. Det har vi gjort. Ja, visst. Så ser ni också att det alltid kommer att finnas ett utrymme för privat företagande också, som också står där. Det är just det, jag får inte ihop det med den här formuleringen om att ägandet ska upphävas. Man undrar liksom, vem ska göra möbler? Vem ska göra kläder? Jo. Om Ikea och H&M ska staten göra det? Jag var till exempel på ett arkitektkontor här i Stockholm och finns i Uppsala också. De ägs av de anställda. De äger det tillsammans. Gör de vinst så investerar de det. Eller så kanske man har en bonus till de anställda som jobbar där också. Men de verkar som vilket företag som helst. Och jag skulle vilja se fler sådana företag. Och jag tror också att det kommer att förändras över tid. Att hur det här ser ut så att säga i olika ägandeformer. Men för mig är det i grunden ett demokratiskt problem. Att några få människor i kraft av att de har så otroligt mycket pengar kan avgöra hela samhällsutvecklingen. Ödet för olika länder, om människor har arbete, om de har mat för dagen eller inte. För mig är det demokratin ofullständig. Men du, finns det något exempel på ett samhälle där socialismen har genomförts och där det fungerar? Jag tycker att mycket av det bästa i det svenska samhället är skapat av den socialistiska rörelsen. Och mycket av det är så självklart att vi ser det inte ens. Vi ser inte när vi går på Konsum och handlar att det var en del av det där. Om du går in i ett bibliotek, vad är ett bibliotek? Men frågan var ju inte det. Du säger att målet är ett socialistiskt samhälle. Ja. Och finns det då något samhälle idag där man har genomfört det här och där det verkligen fungerar? Där kapitalismen är avskaffad och så, där det har fungerat. Jag kan inte säga att det finns ett sånt idealsamhälle. Och för mig är det en strävan mot det samhälle som jag tycker är gott. Men det jag vill påpeka är att mitt i vårt samhälle så finns det här också hos oss. Det finns små öar menar du av detta? Ja, och mycket av det bästa av det svenska samhället är ju sånt. Och egentligen kan man se till exempel en stor politisk strid som den om vinster i välfärden. Det handlar ju om, ska vi värderas som människor och medborgare? Eller ska vi värderas som lönsamhetskalkyler? Fast innan vi går för djupt in i det där med vinster i välfärden som jag vet att du vill prata om, så vill jag ändå gå tillbaka till det här. Du säger att du kan inte se något idealsamhälle idag. Har du några exempel ur historien på att socialismen har genomförts
på det sätt som ni vill göra? Avskaffa kapitalismen, avskaffa ägandet och så. Jag skulle säga att det bästa i det svenska samhället har skapats av arbetarrörelsen och socialistiska tankar. Fast i det svenska samhället är ju inte liksom kapitalismen Nej, det är inte färdigt på något sätt. Men har du något annat exempel? Nej, För det finns ju, om du vill att jag ska räkna upp några som har försökt. Ja, men jag tycker att Sverige är ett av de bästa exemplen. Därför att det har varit pragmatiskt, det har varit steg för steg, det har varit demokratiskt. Det har varit reformer som har liksom skjutit fram saker. Och för mig är det sättet att förändra världen. För frågan är då, för att du brukar ju inte gilla när Vänsterpartiet kallas för ett ytterkantsparti. Men om ni då vill avskaffa det här systemet, avskaffa kapitalismen. Ett parti med sådana mål, är det inte ganska rimligt att kalla det ett ytterkantsparti då? Nej, jag tycker inte det. Om man ser på vår politik, vad vi gör för någonting för att gå ditåt. När vi fixar glasögon till barn, fria mediciner, en bättre välfärd, så tror jag att de flesta människor håller med om det. Att det är någonting rimligt. Och jag tror också att de flesta människorna tycker att det är helt absurt. Och målen ska man inte riktigt fokusera så mycket på. Nej, de som finns i ert partiprogram. Det är de som gör att vi gör det här. Därför att vi har en färdriktning. Jo, fast frågan här gällde ju om det är rimligt att kalla er för ytterkantsparti när man ser till vilka mål ni har. Nej, jag tycker inte det. Nej. Och jag tror att många människor inser att det är helt orimligt att vi har till exempel 8 män äger lika mycket som halva mänskligheten i förmögenhet. 3,5 miljarder människor. Och det är dit vårt samhälle är på väg nu. Och vi vill bryta den utvecklingen mot något som är mer jämlikt och mer demokratiskt. För mig är inte det en ytterkantsåsikt. Då ska vi ta och gå vidare. Det ska handla mer om ideologi och värderingar.